Fast nu är det blott en gång om året han möter sitt öde. Och här bör nog känsliga tittare stänga av. Ty för alla är julslakten inte lika naturlig beståndsdel i livet som den är för Nils och Einar i ord Gäsene, Västergötland. Pudding och bokrätter och det är många. Hjälten, den duger inte. Ja, det blir bara levern som duger. Hårda godan, mycket godan. Han vart dräpen i Estlatåg. Den här stenen bevisar att från västra Sverige och Västergötland reste man bara inte västerut under vikingatiden, utan även åt öster. Klara bevis alltså. Men högar, sådana som Skalunda, som kunde ge de verkliga bevisen, är inte utgrävda. Skyltningen är bara allmänt hållen text som inte lämnar mycket upplysning. Och alla högar har inte skylt ens. Och detta fastän den lokala traditionen ofta har intressanta saker att berätta. Som vid denna fina hög på kyrkogården i Flistad. Ett bra exempel på hur hednabruket avlöstes av kyrkan. Kung Ranes hög. Rane var ett annat namn för Oden. Oden göt. Som han också kallades. I sagorna sägs att han slog sig ner vid en plats som senare kom att heta Fornu Sigtunir. Sig var ytterligare ett namn för orden. Och Fornu Sigtunir. Ja, det skulle alltså bli de forna ordengårdarna. Och här kommer det märkliga. Nära Flistad, vid en plats som heter Vad. Ja, där hade man namnet Fornu Sigtunir ännu i sen tid. Och strax här intill ligger Ranstena Domaring, landets mäktigaste. Så vem vet vad som döljer sig i kung Ranes hög. Namnen på de nutida gravarna gör inte platsen mindre fornordisk. Man vill veta mera.
Men då måste man gräva och det har man inte gjort. Varför Västergötland är ganska dåligt representerat när det gäller till exempel nu de stora vikingatidsutställningarna som vi ju har i Stockholm och haft ut över världen här, kan ju bero delvis på att materialet är inte särskilt stort från vikingatiden. Det har antagligen en förklaring i att gravfynden är förstörda i väldigt stor utsträckning, och det kan vi kanske återkomma till. De är alltså uppodlade? De är uppodlade. Detta är ett gammalt odlingslandskap och gravarnas form är oansenlig och sådant. Det finns undantag, dimbo och så, men det finns också många väldigt låga små högar som sannolikt helt bortplöjda och försvunna. Men det finns ju helt klara bevis på det, att vikingatåg har utgått härifrån. Vi har ju runstenar som berättar om detta, bland annat flera stycken. Men om vi drar oss lite tillbaka i tiden, om vi nu, du talade om guldrikedomen, så är det ju riktigt att det största mängden guld i något landskap i Sverige är funnet här i Västergötland. Trots att man har grävt väldigt lite. Just det. Men nu ska vi komma ihåg att guld är ju lätt att hitta och alltid intressant att omvandla på något sätt. Lite järnspikar och sånt, det kommer lätt bort. Men hittar man en liten guldten, även om den inte är så stor, så nog 17 tar man vara på den, och så småningom på omvägar och via antikhandlare och sånt hamnar den ofta på museer. Men oavsett det så kan jag säga att över 16 kilo guld från, ska vi säga, 400-500-talen efter Kristus finns från Västergötland. Om man då jämför med Öland där jag har arbetat mycket, så har vi där ungefär 9 kilo guld. Och på Gotland är det något mindre, kanske 6-7. Nu är detta inte någon 10 i topplista eller sådär, utan... men det visar ju någonting, det är ju helt klart. Och till skillnad då från öarna så är det västgötska guldet i form av smycken. Eller ganska vanligt i form av barrer på det här viset, alltså halvfabrikat eller tacker. Och det gäller även om silvret här. Om vi ska gå över till vad det betyder mera konkret, så det är klart, detta måste vara en slags bytesbalans, det är helt klart. Och att vi hittat så lite, eller kan vi hitta så mycket trots att man gjort så få vetenskapliga insatser, tyder ju naturligtvis på att det finns mycket mer, det är ju helt klart. Vi har ju, det ska vi komma ihåg, icke en enda ordentligt undersökt boplats från hela järnåldern i Västergötland. Inte en enda. Om man tittar på fornlämningarna totalt i landet, hur fördelar de sig landskaps- och regionvis på ett ungefär? Ja, vi har ungefär en halv miljon registrerade fornlämningar enligt fornminnesinventeringen som Riksantikvarieämbetet har gjort sedan 1938 i det här landet och som finns på ekonomiska kartan. Och av dem ligger över hälften i Mälarlandskapen. Ungefär 30 000 på Åland. Förlåt, på Gotland, ungefär 30 000 i Västergötland, några tusen i Skåne. Östergötland har, jag kommer inte ihåg exakta siffran om det är 30 000 där också. Men det är alltså relativt begränsade mängder i de andra delarna av landet, och den stora mängden av fornlämningar finns i Mälarområdet. Nu hänger det där naturligtvis också samman med diskussionen om hur, eller hänger samman med landskapstypen. Om man har ett fullåkerslandskap som Skåne eller delar av Västergötland eller Östergötland, så har vi en bortodlingsfaktor i detta som kan ha påverkat. Nu tror jag personligen att bortodlingen är ett överreklamerat stycke i det här. Det finns en bortodling, men den har aldrig totalskadat, utan det måste alltid finnas något kvar. Hur många utav Västergötlands och de västra landskapens kända fornlämningar är utforskade, utgrävda proportionellt sett? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det rör sig om promille. Det gör det. Jaha, det gör det. Och hur många promille vågar jag inte säga, men det rör sig helt enkelt om promille, för det är så få. Det har grävts
i vissa sammanhang. Ett tag så grävdes det under 1800-talet. Och det var några stycken av konggrifterna som man låsade på då, för de var så intressanta. Och det har grävts lite grann annat också. Och sedan, det som har grävts en hel del är kyrkor. Och det är stadskärnor som nu och samhällen. Där man är alltså tvungen nu för att för bebyggelse och vägar och sånt. Där är det grävt en hel del. Men just detta som du antydde med för rent intresse. Det tror jag vi kan säga. Det rör sig om någon promille kanske. Ja, för det första har ju alla de myndigheter som har haft med antikvariska forskningar att göra varit baserade i Stockholm. Och sen när det gäller mera spontana vetenskapliga arkeologiska grävningar, om det är det du tänker på, så kan jag ju bara säga som min före kollega Carl Axel Moberg att man ser alltid var det har funnits en professur i arkeologi. Och vid ett universitet där har det skett ganska mycket, där känner man ganska väl till det arkeologiska landskapet omkring. Här kom det ganska sent. Så om det hade legat ett universitet exempelvis i Skara så hade vår historia sett lite annorlunda ut? Det är jag rätt övertygad om. Och glöm inte att Göteborgstrakten var ännu när Carl Axel Moberg blev professor. Och det var, om jag minns rätt, på 50-talet en fyndfattig del av landet. Det är den inte längre. Under de sista 30 åren har vi grävt totalt 6 eller 7 storhögar i det här landet och ingen i Mälarområdet, 3 i Medpa, 1 i Värmland och 1 i Skåne och 1 i Tjust. Om jag minns rätt på alla... Men ingen i Västgötland? Ingen i Västgötland, nej, där har vi lyckats skydda dem. Dagens arkeologi kräver så oerhört mycket av teknik för att lyckas. Vi har alltså en rätt bra teknik. Jag fick just idag från Stockholm någon slags där man kan med magnet känna vissa saker som man inte ser i jorden. Och det är något som vi skulle tillämpa här. När skulle du då välja att gräva ut Skalundahögen? Jag tror att man först skulle försöka att pröva med någon slags sån här laser eller liknande så att man ser lite konstruktionen. Därför att en utgrävning är alltid ett förstörande av dokument. Man ska vara väldigt försiktig innan man ger sig på Skalunda. Jag tror att man ska skydda de här stora högarna. De är i första hand. De är sådana monument som kostar ofta mycket mer att gräva än vad de ger resultat. Man är inte rädd för vad man kan tänkas finna i de där högarna. Att de fynden skulle alltså kullkasta hela vår traditionella historiesyn. Nej, därför jag tror inte de spelar någon större roll för den moderna historiesynen. Men det är väl snarare så att i de resursbrister vi har så ska inte sådana här storhögar undersökas. De ska ligga kvar som monument i landskapet. Och då kommer vi in på vad vi talade om nyss. Har vi fria resurser så ska vi i första hand använda dem till bearbetning av det som redan är grävt. You are one of the world's leading experts on the Viking Age. You're very familiar with Vendel, Mälarlandskapen, Uppsala, Birka. You've been touring one day in Västergötland. What interested you most? Well, as you say, it was only one day and I'm ashamed not to know the area better. But I think two things fascinated me most about it. First of all, the ship settings, which we saw in various parts of the countryside, which reminded me that, of course, the water levels in the Viking period and before the Viking period were very different from their present levels. And we really ought to know a great deal more about that so that we can understand the history of the period properly and the settlements and the routeways and so on. And as a historian, the thing that fascinated me most, I think, was the extraordinary number of cases where we find a church built very close to one of these mounds. I mean, here, it's not, it's, well, 100 meters away. Yeah. And in some cases, we have where the church appears to be a little distance away, the original church was much closer.